Äntligen är det dags. Det är ni faktiskt som är utvalda att representera Sverige i det största som finns i fotbollsvärlden. Men så finns det ju några andra också. Och de här personerna har gjort en liten speciell hälsning till er. Tjena, Petter heter jag och det är jag som är artisten PDP. Det är alltså era barns röster som ni kommer att höra i låten. Jag och era kids hoppas såklart att ni ska älska den här låten lika mycket som de älskar er. För tillsammans är vi Sverige. Nu kör vi. Nu skickar vi våra grymma pappor till Moskva. Kom igen nu Sverige, gula väggen upp och stå. Hela världen tittar så stå upp för gul och blå.